Idag ska jag och Edvin hårdtesta den kinesiska megaappen Temu som bara exploderat på sista tiden. Download the Temu app and shop like a billionaire. Vi kommer få en budget på hela 1000 kronor där vi ska köpa rubbet. Och efter det ska vi hårdtesta det i vattnet som är bakom mig. Vi kommer även att träffa Sara och Hanna för att planera kommande videos under året. Och ni kommer få en hemlig inblick i vad vi jobbar med när vi inte fiskar. Men först tar vi tur med Temu. These headphones are being given away for free. Why doesn't anyone grab them? It's probably because the price is so low. Temu, det är precis som Wish, en app där du kan köpa i stort sett vad du vill från Kina till löjligt låga priser. Det är till och med billigare än GKs Ullared som vi har här i Sverige. Och då vet man att det är billigt, för det finns inget billigare. Och jag har hört på ryktesvägar att det ska finnas helt sjuka fiskegrejer på den här Temu. Sånt vi aldrig har sett innan. Men haken är ju att kvaliteten, den kan vara sådär. Jag vill inte få något i pannan, jag har litat på linan! Nej! Nej! I en tidigare video så fick ni skriva i kommentarerna om ni ville hälsa till någon, och vi fick jättemånga svar. Och Andreas till exempel, han skrev att han ville att vi skulle hälsa till hans bästa kompis Arthur, för han har haft det lite jobbigt de senaste månaderna eftersom hans hund har gått bort. Och det beklagar vi, men vi hoppas att den här hälsningen kan göra så att Arthur mår lite bättre. Och jag skulle bara vilja hälsa till morsan i Linköping. Nej, det var det inte den här gången. Simon, han ville att vi skulle hälsa till hans flickvän Tindra, som har lite dålig motivation på fisket här på senaste tiden. Så jag hoppas att den här hälsningen kommer göra att Tindras motivation, den bara sticker upp igen. Och sista hälsningen, den är från Marcus, som skrev att hans son Gustav, 7 år, skulle smälla av om han fick en hälsning från mig, Edvin. Så hej Gustav, hoppas du inte smäller av för hårt. Och innan jag och Edvin smäller av på grund av vårt shoppingberoende, så måste vi beställa saker från Temu. I like it, yeah. It's mine. The prices blow my mind. Jag är verkligen spänd på att se vad Temu har att erbjuda. Jag med, alltså jag har hört rykten om att det är inte normala saker. Du har ju öppnat här och direkt kommer faktiskt en ganska rolig rulle. Vad är det? Va? Ja. Det är så olika färger på ju. Det var ju cool. Men jag börjar med rullen. En rulle för 205 kronor känns som ett bra pris. Och den där rullen ser faktiskt häftig ut. Det ser häftig ut, men sen frågan är om den är häftig. Alltså, jag gick in här och så sökte jag på fiskekit. Och jag fick upp alltså enormt stora kit. Typ onödigt stora kit. Kolla här, 91 kronor står det för allt det här. 91 kronor, men det är ju torskpilkar och skit där i. Det behöver inte jag. Jag vill hitta en bra rulle, de är lite dyra de här rullarna tycker jag. Den! Kolla den här! Minirulle! Minirulle på 118 kronor, full power är det också. Den där får vi beställa en annan gång, men jag kommer förlora om jag tar den där nu. Jag måste hitta, alltså rulle och spö känns som det viktigaste för man ska kunna fiska, och lina också. Mm. Så jag tänker att min plan är så att jag börjar och hitta något vettigt spö, rulle och lina. Sen får vi se hur mycket pengar som är över till annat. Jag kommer köra på samma, så spö och rulle är ju det viktigaste för just fisket. Så jag kommer hitta här. Fiskespö för bara 100 kronor. Nästan slutsålt, Edvin. Kolla färgen på det med. Det var ju cool. Det var ju neon. Här, storlek, spinning eller gjutning? Gjutning, ja men ta gjutning, det låter som en bra storlek. Jag vill se här hur... Du vill se hur tjockt det är, va? Ja, kastvikt. Men sånt tror jag inte finns på Temu. För jag tänker om det är så här bebisspö. Ja, bebisspö vill man ju inte ha i och för sig då. Men det är liksom svårt att veta. Den här! Guldrulle! Guldrulle! Undrar om det är äkta guld. Jag ser 24 karat står det. Men ska jag ta guldrulle då? Alltså det är ju... Jag tycker det är häftigt med guldrulle. Ja, gör det. Ta det guldrullen. Vänster hand, guldrulle. 370, det är, kan vara äkta guld. Ja, men jag är nöjd med mitt spö och rullval alltså. Okay. Nu ska jag ha ett spö då. Mm, och jag ska ha lina. 300 meter flätlina för 40 kronor. Nej, det är inte på riktigt. Jo. Ja, men tänk om de går av direkt då. Ta den med massa färger. Men jag måste ha orange. Men Tobbe, jag har hittat ett spö här för 412 kronor. Det ser ut att vara typ elektriska stötar i toppen här. Det kanske betyder att jag har super sensitivity står det här. Men det står modell, red spinning eller rödgjutning.
Vilken ska man ta? Jag märkligt. Ska man ta rödgjutning på den eller? Det kan ju vara bra. Madrömmen är om man råkar köpa ett haspelspö till multirulla. Nej, nu gick jag in för att hitta ett spö som var lite tydligare så här, om det är för multi eller haspel. Men då finns det att välja på vapenhandtag eller rakhandtag. Men det är ju vapen då. Trigger. Det måste det ju vara. Nu, du, jag har satsat mycket krut nu på rulle och spö. Jag är nästan lite orolig att se här. 800! Jag ska kolla på betarna nu. Jag är så taggad i betarna som är roligast att se vad det finns. Det här har en som ser ut som en gädda. Den var ju cool. Den tror jag på. Gäddkopia typ. Den 12 cm lång. 18 gram. Den tar jag. Kolla den här! Alltså vad är det för bete? Anka! Det är din virtuella tror jag är. Jag tror jag gör egna tafsar. Du har hittat vajer där. Alltså. Jag har hittat vajer. Smart. Jäklar, vilken snygg sax jag hittade här. Jäklar. 16 kronor, den ska jag ha. Det måste jag också. Vänta, finns det guld? Är det guld? Gyllene färg står det. Ja, gyllene, det ska jag ha. Det passar ju rullen alltså. 16 kronor för en bra sax. Tobbe, de här behöver vi. Jag köpt dem. Taglife-glasögon, 14 kronor. Köp dem. Sådana behöver jag, alltså då kommer jag vinna. Om det är soligt en dag kan det vara en fördel med glasögon. Alltså det här är en djungel. Det här är en djungel av grejer. Det är så mycket grejer så att jag kan inte ens hantera det typ. Jäklar vilka coola beten. Men jag har inte råd med den här. Den skulle inte du köpa. Va? En sjuk öring. Men jag har inte råd med den. Det kostar 100 kronor. Jäklar vad cool. Det är ascool. Den borde jag köpa alltså. Den borde du köpa. Jag köper den. Alltså den är ju sjuk, det är en öring. Jag köper den. Tänk om den är så bra som den ser ut här på. Jag tvivlar på det här, men det vore ju sjukt för 100 kronor att få ett så häftigt bete. Men jag behöver fler beten. Ja, jag köper en tång här för 22 kronor. Det här var ju het. Den tar jag. Det ser man typ att den är svävande på den typ. Den ser ju jättehet ut. Den ser ju het ut ju. 26 kronor, det är perfekt för mig det här. Jag hittade en guldfisk här. Det ser cool ut. Ja, det var häftigt. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag ligger 11 kronor för mycket. Antingen får jag ta bort Thuglife-glasögon eller saxen. Det går ju inte annars. Har du en tång? Nej. Nej, då får du inte fått Thuglife. Ja, men jag kan köpa Thuglife. Ja, du får köpa Thuglife då. Jag hittar dem Thuglife-solglasögon. Då tar du dem då. Så får du ge dem till mig istället. Det här är en riktig fiskelåda, Edvin. Jäklar, den har ju så här iläggsgrej med. Ja, den ska jag ha. Äkta fiskelåda. Jag ser hur mycket jag har kvar nu. Jag har typ 12 kronor kvar. Det enda jag hittar jag kan köpa, Edvin, det är en groda här. 11 kronor ju. Det är ju ändå billigt. Fast det måste vara röd, annars har jag inte råd med den. Nej, men för... det är olika. Laste färgen får du ta. Ja, ja. 998 kronor. Ja, kolla. Jag hittade en färdigriggad het jig, Tobbe. Jag har råd med den. Ja, men kör den då. Ja, den här såg ju het ut. Då får ju både ett jigghuvud då, typ som är i jiggen här. Och själva jiggen för 17 kronor istället. Nu tar jag och betalar här. 998. Betalningen har genomförts. Ja, jag är nöjd. Jag är jättenöjd med mina köp här. Ja, 995 kronor, Tobbe. Ja, nu är det bara att vänta här. Jag är spänd på att se. Ja, jag också är riktigt spänd på hur det ser ut alltså. Alltså, om liksom när det här kommer, då kommer jag ha en guldrulle. Det är det jag är mest spänd på. 3 weeks later. Edvin, vad i satan är det här? Alltså, vad är det här? Vi har beställt komplett fiskesätt med spö och utrustning. Och vi har fått ett typ, alltså, ser ni det här paketet? Alltså, jag har också en betsbox här i. Nej, du har en hel fiskelåda. Du har fiskelåda, va? Alltså, jag blir orolig på riktigt när jag ser det här. Ska vi kunna fiska med det här i tanken? Jag kan inte vänta längre med att öppna paketet. Jag måste se om vi ens ska komma ut och fiska då. Oj, oj. Vi tar ut en sak i taget här. Det första... Nej, vänta. En liten tång! Ja, men det... Vad liten det var! Men det ser ändå okej ut. Men sen, jag fick med fiskelådan. Men det... Va? Men så här såg det inte ut på bilden. Det var ju mycket större än det här. Och... Åh, sina solglasögon! Jag måste testa dem nu. 100% plastfodral. Vad är det här, Edvin? Är du nöjd med det här köpet? Kan du se något i dem ens? Vad i helvete? Ser jag cool ut? Nej! Alltså, okej. Okay. Ja, men vi fortsätter att gå igenom vad jag har fått här.
här för någonting? Vad fasen är det? Tafsmaterial. Så det är ändå nice. Och det här är, oh! Ett häftigt bete. Och det här tror jag kommer vara superbra. Ja, alltså det här kommer nog fånga fisk så vidare jag kan kasta iväg med mitt spö. Nej, jag måste ta med de här. Jag ser ingenting av dem. Jag är som kolsvarta alltså. Det är typ julafton för dig alltså. Det är ju mycket som här. Oh! Jag tror den ska vara mycket större. Men det är perfekt för jag köpte ju typ ett dabbarespö. Den här tror jag verkligen på. Het buse. Bara inte den här sjunker snabbt så tror jag på den här mycket. Hoppas den är svävande. Ja, här har vi lina. Så det är ju bra att den kommer i alla fall. Den här var ju också superhet. Och de ser mycket större ut när man köper dem på Temu. Men när man får dem så är de små. Och det passar ju perfekt till det här. För vi vill ha dem. Ja, då är det i alla fall lättare att få fisk på dem om de är lite mindre. Lekande. Beteslås. Ser väl okej ut. Och ja, sax är ändå helt okej också. Men vad är det här för någonting? Det är ett... groda med den minsta utbetesgroda jag någonsin har sett. Varför köpte du utbete på vintern då? Ja, men jag hade ju liksom 7 kronor över. Och då var det enda som jag kunde köpa för 7 kronor. Men vi får se. Vad liten då? Minigroda. Men nu har jag bara 2 saker kvar. Och det är det viktigaste. Och det är spö och rulle. Så vi börjar väl med rullen här. Jag hoppas inte det här är minirulle. Nej, det ser faktiskt... flashig alltså. Ja, men det ser ganska okej ut skulle jag säga. Den känns lite plastig gör den. Det ska jag inte sticka under stolen med att den gör, men det känns ändå som att man kan fiska med den idag. Ja, rullen, ja. Bättre än jag förväntade mig. Men nu kommer det riktiga orosmomentet och det är spöet som är typ så här långt. Här har vi då spöet och det är ju, känns ju som ett typ ismeterspö, men jag kan tänka mig att för att inte frakten ska bli så mycket så har de liksom gjort ett sånt här spö typ femdelat eller någonting. Ska vi se. Ja, yeah, det är ju ett ismeterspö. Det är ju den färgen. Oj. Oh, yeah! Ja, nej, varför? Va? Det är ju aslite. Nej. Det är av. Det är av. Eller? Nej, det är det inte. Nej. Jag vet inte. Är det av? Men det ser ut som det här. Ja. Men titta det här. Ja, men det är av ju. Eller? Nej. Nej, jag tror inte det. Vad fan är det för spö alltså? Ja. Hade jag varit du nu Tobbe hade jag varit riktigt orolig. Jag är orolig. Det här känns verkligen som ett ismeterspö. Fast det blir ju längre när du sätter ihop. Det är ganska logiskt men ändå. Längre. Frågan är ju inte om det blir längre. Frågan är om det blir tillräckligt bra. Men det kanske det blir. Det var inte av, men det såg ju verkligen ut som det var. Ja, det var liksom bara kuttat liksom på mitt liten bottenmeter topp. Ja, det är ju det. Ja, men nö! Och jävlar! Jäklar, det här spöet skulle inte rekommendera till vasta fienden när han ska ut och fiska. Alltså, det är det sladdrigt? Det är sladdrigt deluxe. 1 hour later. Nej! Spöet! Nej! Jag har aldrig känt på sånt här sladdrigt spö. Rullen kändes ändå okej, men det här spöet känns... rent av skit. Jag bara hoppas att jag kan komma ut tillräckligt långt med det här spöet utan att det går av. Nu är det min tur att se vad jag har fått i mitt paket som är ännu mindre än Tobbes. Och jag kan inte bärga mig. Dålig plast var det med. Det var aslätt att få upp alltså. Nej, men, vad är det här? Vad är det? Va? Va? Nej, det är min lina! Det är typ 3 meter lina! Lite rullen. Nej, det hoppas jag inte. Seriöst? Är det så lite? Det är lina. 100 meter? Ja, men nej. Det står 100 och allt är litet på Temu. Så det är säkert 10 meter. Din lina var ju stort. Nej, men köpte inte vi samma lina? Seriöst, jag har aldrig sett en så här liten linspole någonsin. Ser ni min hand? Och sen lin... Oh. Den är så lisa, jag kan inte hålla den. Och nu kommer ett gult paket. Det är typ min jacka ju. Samma färg nästan. Undrar vad det är här i. Det är typ inget i det. Världens minsta lilla fula jigg typ. Vad tusan. Den var ju asliten. Jag tror det var gäddbete. Nej, alltså seriöst. Jag tror det här var pikedrag liksom. Ser ni hur litet det här är? Fast ni ser färgen var ju bra. Men jag tror inte den kommer paddla för det är stenhård. A few moments later. Oh my god!
här! Vilken gris! Ska jag ta den? Oj, oj, oj! Färdiga titaniumtafsar. Nej, stainless steel står det ju. Alltså jag beställde ju titanium. Men det är stainless steel. Ja, jag tänkte jag så här, gjorde klipp på tafsarna, men det var ju inget klipp. Man får ta saxen och klippa av något typ. Oj, oj, oj! En guldig sax! Likadan som Tobbe köpte faktiskt. Och ja, den är fin. Den har vi redan kollat på, så den lägger vi här. Oh, nu känner jag något spännande här. Vad är det här? Häftigt att man får så här paket i paket. Det blir dubbel spänning. Vad är det här? Oh, en het jerk! Den var ju het! Den här, Tobbe. Den här. Jäkla het. Den ser farlig ut, Edwin. Den ser farlig ut. Men tänk om den är typ sinking och så. Kolla på den. Alltså, nu snackar vi. Seriöst, den här såg faktiskt het ut. Men sen om den går att fiska bra i vattnet och så, det har jag ingen aning än. Men om man tittar på den så ser den fin ut. Fast krokarna... Nej, dålig design. Krokarna hänger ihop sig. Kolla. Samma problem som på Dollarstore och Ullared och allt det där. Aj, jag kommer missa en gris idag. Oh, här är den! Musen! Busmusen 2.0! Vad jag hoppas på med den här nu, det är att det inte är ytbete. Kolla vad cool alltså! Det är en mus! Med rosa svans, det har ju möss liksom. Så det är hett. Men det känns så himla lätt. Det känns, alltså den väger ingenting. Den kommer ju flyta som en kork. Det är det värsta. 3 hours later. Oh, jävlar! Shit! Du började sina i påsen. Åh, oh, kolla! En riktig pike! Den här... En riktig? Ja, men hallå, jag har ju fått en gädda nu. Räknas den? Nej, kanske inte. Men det var den här jag hade typ hoppats mest på. Med hela den här beställningen av mina beten. På var finast i alla fall. Och den var snygg. Sen om den funkar... Har ingen aning om. Men kolla vilken cool gädda alltså. Ser verkligen ut som en liten minigädda. Men vad liten den var. Jag tänkte ändå att det skulle vara så här. Alltså så här snipa liksom hyfsa. Men det här är ju typ en mört fast en gädda kanske. Kolla vad ledad också. Nu till spöet och rullen här. Och nu är det. Var det värt alla de här pengarna för att få guldrullen? Jag hoppas det. Det här blir spännande. Jag har aldrig sett något mer guldigt alltså. Det här. Kolla. Det finns inte en del som inte är guld typ. Det här är golddigger. Jag får akta mig nu för golddigger på ute på havet tror jag. Ja. Det är inte bara en replika heller. Den funkar. Det går ju faktiskt veva med den liksom. Alltså kolla vad sjukt. Kolla vad sjukt. Den är liksom krom deluxe. Nu är det en sak kvar i min påse här. Och det är spöet. Hela paketet vägde 5 hektar ungefär. Och nu väger det typ 2 gram. Jag vet inte ens om det är något spö här i. Ja, nu är det tom. Ja, det ser ungefär ut som Tobbes gör. Alltså, nej, jag är orolig. Det här var ett dyrt spö också. Nej. Vad är det här? Jag har inte ens något märke på mitt spö. Hade du det? Men det har du. Oh. Hur många delar är det här? 1, 2, 3, 4, 5. 6 delar har jag på mitt. 6 delat spö. Oh jäklar, jag fick rätt också. Jag fick med trigger, jag var så himla orolig att jag skulle ha fel liksom. Ja, har mitt också gått av eller? Nej det har jag inte. Kolla. Hej. Kolla på mitt spö, Tobbe. Och det är lätt också. Undrar om det är bra eller dåligt i det här fallet. Det vet vi inte än. Det kanske är lätt som att det kommer knäckas bara att jag kastar ut ett bete. Det ser faktiskt inte så dåligt ut. Nej, alltså, det ser inte så dåligt ut. Jag håller med faktiskt. Det här, jag hade kunnat vara värre, men det här var ju dyrt. Jag minns inte vad det kostade, men det var inte lite. Det är så här carbon design med. Ser ju riktigt prisvärt ut, men toppen. Jag köpte ju inget feederspö. Seriöst? Ser du toppen? Nej. Det stod ju ändå 10-30 gram stod det på det. Långt är det ju ändå. Men det är ju alldeles för tung topp. Nej, alltså det här känns... Det känns... Alltså man känner att det är 78 delat spö när jag gör så här. Det bara så här hackar typ. För det är så mycket delar på. Och här känns det bra här nere. Handtaget ser okej ut. 10-30 gram står det. Men här uppe blir det ju, det blir för tok på tunt. Alltså den här, det här är
tunnare än ett pimpelspö här uppe. Vi får se, säger jag bara. Jag blev inte glad nu när jag såg det här. Jag fick ju mycket mer än vad du fick i ditt paket. Men ditt spö känns ju mycket bättre än vad mitt gjorde, Edvin. Alltså, kolla på den här kombon. På riktigt alltså. Kolla på den. Ja. Ser helt sjuk ut. Kommer den så funka? Jag vet inte. Jag tvivlar starkt på det här. Men det ser coolt ut. Och det är kanske huvudsaken. Känns ändå helt okej bara när jag står så här nu och småvevar här. Spöet känns inte så bra. Men om jag är med Tobbes spö så känns det faktiskt ganska bra. Med rullen. Det var värt att lägga de pengarna. Jag är så glad att jag kan lägga ner alla mina fiskesaker. Edvin, vi måste ha dem löst liggandes i båt. Ja men titta. Dubbelfack. Jag tror man skulle typ, jag vet inte, typ svänga upp den. Men man kunde ta av den här. Nej, nej, det är så här snickarlåda ju. Ja. Jag tror jag lägger de här små beteslåsen och sånt i botten så de inte flyger iväg. För då blir det inte kul. Jag får inte plats. Det här är nog det bästa köpet som jag har gjort. Om det nu fungerar bra vattnet. För det är väldigt snygg finish på den här. Men jag tror inte den får plats. Den är för stor. Men det är inte ens där. Vänta. Oh, du kan ta loss dem. Man ser dem. Om jag tar loss 3 stycken, då får den plats. Så det får väl jag göra då. Jag får lägga ett stort fack här, mina stora beten. Jag tog ju ingen beteslåda, så jag får ju ta rulllådan och ha som beteslåda. Men där sparade jag in en slant. Det kommer Tobbe förlora på. Den här går ju lika bra där. Bakom mig här så är det en vassrugge. Och bakom den vassruggen så har vi skärgården. Och det är ett perfekt ställe till att testa de här temasakerna. För gäddorna, när det är så kallt i vattnet, har simmat långt in i små vikar, i små djuphålor. Och där står de packade som sillar. Så vi vet till 100% att vi kommer fiska på fisk. Frågan är ju bara om de här temasakerna kan leverera. Vi har handlat billiga fiskesaker på både Dollarstore och Ullared tidigare. Där längsta toppfisken vinner. Så det blir samma regler idag på Temu Challenge. Den som får den största fisken, den vinner. Man vet att man har köpt bra lina när det är en haj på förpackningen. Jag menar, håller den här linan en vit haj, ja då måste det hålla för några gäddor. Jag kan inte tänka mig någonting annat. Så nu ska jag bara spola på den här fina linan och jag tycker det skär sig lite i mina färger dock. Min lina ska vara 0,16 mm men ska jag vara ärlig så känns det som typ 0,28, alltså 0,30. Det är en tjock jäkla björntråd alltså. Och det är slut! Det där var inte 100 meter, scam! Nu blir jag förbannad. Kolla, jag fyllde inte ens upp liksom, fast det är ändå helt ok. Men det var inte 100 meter, det var 50 meter. Skamtema alltså. Edvin har köpte ju färdiggjorda tafsar. Men jag köpte ju så jag kan knyta själv för att veta att det blir ordentligt gjort. Så börjar jag med ett lekande här. Du, titta min tumme här Edvin. Lina färgaser som tusan. Hur morotstumme. Oh, ut det där också allting som jag tar i färgar linan av. Men jag med! Helt blå här. Jag har alla färger. Jag är ju inte bara blå. Om man köper ett dåligt beteslås, då är det lätt att de går upp om man fångar en stor fisk. Och jag köpte ett ganska stort, trodde jag i alla fall. Men det här var faktiskt mycket mindre än jag trodde. Så jag vet inte alltså. Det känns lite riskabelt med det här beteslåset. Om jag tappar en stor gädda på grund av det här, då vet jag inte vad jag gör. Då får jag väl knyta direkt i betet nästa gång då. Upp med mina titaniumtafsar här som inte ens är titanium. Alltså, jag drog nitlotten och blev skämmad flera gånger om. För det är ju... De lovade ju vad dina saker var, Tobbe, men mina saker är ju helt annorlunda. Nu är jag faktiskt redo att börja fiska. Det här känns som att jag har en färgglad kombo. Får hoppas att den färgglada kombon kommer leverera. Nu är jag också redo här, och ni ser ju rullen. En bara glimmar alltså. Nu är det upp till bevis. Nu ligger takbåten redo att hoppa i här. Vi kunde inte lägga i stora båten för det var is överallt här. Men nu har jag en fråga till Tobbe. Är du redo? Alltid redo. Må bästa man vinna nu då. Nu kör vi. Jävlar! Jag till dig! Som vanligt. Fuck! Det var is! Nej! Nej, jag blev blöt! Alltså, hur lyckas jag? Ja, dag life alltså. Det är det som gäller nu. Jag önskar jag hade spänt åt lite hårdare här. Jag hade inte räknat. Nej!
nej med att trilla i, kolla! Nej! Nederlag redan från start alltså! Alltså, ja. Det här är första dagen som någon kan fiska på de här ställena på flera veckor. För det har varit konstant med is överallt. Men det har smält nu, men problemet är ju då att vi inte kan komma ut. För att, ja, det är ju is här i kanterna. Men jag får ta det försiktigt här med bara elmotorn. Köra sakta och typ stampa lite på isen så att vi kommer ut. Det blev ingen Temu-challenge. Glöm inte att gilla och prenumerera så ses vi i nästa video. Tja! Jag skämtar bara, så det är lätt ger vi oss inte. Vi klarar det. Vi är ute! Nu är det bara det roliga kvar, Tobbe. Och fånga fisk på Temu. Som ni vet där hemma så är jag ingen äkta influencer om inte gör lite produktdropp ibland. Och det finns en produkt som jag är säker på att ni har hört många andra prata om. Men nu ska även vi Team Galant visa den för er. AirUp. För er där hemma som inte har någon aning om vad AirUp är för någonting och som lever under en sten och kan tro att det här är en kaffetermos, så kan jag visa vad som händer om man skruvar upp här. Så ser ni att det är helt vanligt kranvatten. Nu kanske vanligt kranvatten inte är jättehäftigt, men det häftiga är med AirUpen när man skruvar på den här igen och sen så skruvar av korken. För då ser ni någonting här som är en kapsel och drar man upp den då aktiveras det här. Och sen så man börjar och dricka så bubblar det. Och det är inte för att den här är trasig utan därför kommer det upp luftbubblor samtidigt som den här luktar. Den här flaskan liksom lurar hjärnan och tror att man dricker någonting onyttigt när det bara är vanligt kranvatten. Och min favoritsmak det är den här kapseln och det är vilda bär. Ni som har skarpa ögon och sett våra tidiga videor så har ni säkert redan sett att vi har druckit den här innan. Sen såklart när man bär mycket blir man ju törstig så jag också med vatten här. Vatten här. Vatten här. Vatten här. Smart grej va? Och vi vill tacka AirUp så mycket för att de hjälper oss att göra sportfiskefilm till alla er där ute. Vill ni där hemma också hjälpa oss på kanal gratis att göra fler fiskefilmer och testa på det här lifehacket kan du gå in på AirUps hemsida och ange rabattkoden kanal gratis. Får ni hela 10% rabatt på ett nästa köp. Länk, den finns i beskrivningen. Tack där hemma och AirUp, välkomna till oss på kanal gratis. Vad ska man välja för bete av alla som jag har att välja på? Men det här ligger ju perfekt där. Jag tror på den här. Då bara frågar om den här är flytande, sjunkande eller svävande. Och jag hoppas på svävande så är det skärgård när man fiskar så grunt. För här vi kommer fiska idag nog bara typ mellan 1 till 1,5 meter. Eller ja, egentligen mellan typ 0,5 till 1,5 meter. Så man vill inte ha ett bete som sjunker snabbt. För då kommer man inte få någon fisk. För då måste man fiska för snabbt för att den ska gå i botten. Och det vill inte gäddan ha när det är så kallt i vattnet. Ja, men beteslåset känns inte födas. Men nu kommer den stora frågan. Kommer den flyta eller kommer den sjunka? Men jävla flytkork! Vad är det här? Dö? Det flyter sakta uppåt. Det kan nog ändå fungera. Jag tror inte det är helt fel. Nu gäller det bara att spänna åt bromsen här så man kan göra ett rejält mothugg med det här jävla spagettispöt alltså. Det är al dente deluxe på det här. Till och med spagettifärgat. Öppnar vi beteslådan här. Och vad ska jag köra med? Alltså, jag vill ju testa. Jag vill ju testa busmusen 2.0. Nu blir ju alla beten här. Det är därför det kanske var bra att ha en beteslåda som Tobbe här. Förlora tid nu. Ah! Kroken i fingret, man. Ah! Musen är ute. Hoppas den här nu inte flyter som en kork. För då är musen ute ur gamet, tror jag. Den måste under ytan. Nej, den flyter! Fast den går ner lite! Ja, det går! Fast jag kan inte göra spinstopp med den, då är det kört liksom. Det är hard floating alltså, det bara puff, den bara flyger upp liksom. Men är det riktigt grunt alltså? Och de är lite på hugget så, det kan gå. Jag tror jag ändå ska kanske börja med den här. Se om jag får någonting och då får byta annars. Spännande, men jag tror ändå att ja, vi kommer nog få fisk, Edvin. Alltså rullen känns inte stabil om jag vickar så här. Alltså den bara, det är som att det inte är metall. Allt är typ mjukplast. Det är typ sån här gladpack, typ. Sånt material. Min första reaktion nu
det är att rullen känns faktiskt helt gedigen alltså. Den kommer hålla, men spöet är något helvete oskönt att fiska med. Men vad jag vinner på åtminstone är att om någon ser oss här ute, då kommer de ju bara, jäkla vilken cool kille det är. Och så ser han dig och bara, oh my little pony spö typ, och bara kastar som ett proffs med bara. Om jag håller ner spöet under ytan, för jag nog ner betet mer. Åh, oh, nej! Hade jag en? Va? Jag vet inte. Va? Jag kan ha haft den. Nej, jag tror inte på dig. Nej, min rulle började låta efter tre kast! Hörde du Tobbe? Skriker ju nu redan att den mår dåligt här. Oh! Nej, jag hade den! Hade du den? Jag hade någonting! Alltså, det är på riktigt. Det small till. Ska vi se om jag kör... Ja, köttad! Musen är köttad! På riktigt, jag trodde det var fake först. Jag kunde inte fatta att det var sant typ. Men sen kom jag på att den går ju som en popper, så det måste vara fisk liksom. Det går faktiskt. Oh! Nej! Jävlar! Vad gör du Tobbe? Aj! Alltså du smäller... Sular ju på mig. Jag hade fisk. Ja, din är köttad. Jag hade fisk. Din är köttad också. Och min är köttad med. Alltså vi har haft på två kontakter nu. Men det är något som gör att vi inte, det går inte nita liksom. Vi kan inte nita dem. Jag tror jag ska byta. Vad gör du? Åh, jävlar! Jävlar! Jag såg den! Vilken gädda! Den tar jag. Men jag kan ju inte kroka. Vad fan har du gjort med spöet också? Det är typ knäckt. Vad är det här? Trassel på direkten. Och sen så missar jag fisk. Det är tredje fisken jag missar nu. Och jag ska inte skylla på betet. För vad jag kände innan så är det... Det är liksom sylvassa krokar. Jag tror en är lite utböjd där till och med. Den är utböjd. Men du ser här. Det här betet. Det är redan uppkyttat. Här är gäddor som har kyttat. Men som jag ser här. Jag ser att det är dålig kvalitet på betet. För lacken har redan släppt. Och där är inte gäddhugg. Det är kroken som har rispat upp så här. Så dåligt lack. Men det är inte betets fel att jag missar de här fiskarna. Det är spöets fel. Som jag inte kan göra ett ordentligt mothugg på. Eftersom det är spaghetti al dente. Åh, nästan överkokt spaghetti. Ett hugg på musen, men jag känner att jag måste komma ner mer för att ha större chans att få fisk. Han blev lite köttad och sådär. Men nu ska jag testa den här lilla gäddan istället. Som ser ut exakt som en liten snipgädda. 78 delad så här. Det här blir spännande att se hur den går i vattnet. Kan gå hur som helst. Problemet är att jag känner att den är tung alltså. Nej! Torskbete! Alltså, den går inte fiska sakta. Den går inte fiska sakta. Drar man fort så här. Asfort, då går den som en rädd liten gädda. Men drar jag så långsamt jag ska fiska, nej, sjunker som en sten. Det här är inte bra för mig. Det här var liksom, det här var mitt bästa bete. Det var det här jag la mest pengar på liksom. Jag undrar om det går att få på den här. Ja, det går ju. Det går. Jag fick ingen gräs på första kastet. Jag trodde ändå att jag skulle direkt bara fastna. Ja. Det gjorde jag inte. Ja! Nej! Jag hade på gäddan! Jag hade på gäddan! Alltså det var smalj! Jävlar vad det är smalj! Jag jerkade upp gäddan mot ytan så här. Oh! Den var där igen! Den var där igen! Där! Igen! Du! Nej! Vad fan? Vad är det med det här temat egentligen? Får vi 40 hugg på dem? Nu börjar Edvin få lite hugg på den här lilla gäddan. Så jag tänker att jag testar en sån här liten guldfisk. Det är ju kul att testa runt med alla bete från Temo. Den här kanske kan fungera. Men även där så vet jag inte. Kommer den här sjunka? Kommer den flyta? Eller kommer den sväva perfekt i vattnet? Vi får se. Den är väldigt lätt i alla fall. Sanningens ögonblick. Åh, det flyter. Jäklar vad het! Jäklar vad het! Det här är ju typ Team Galantfisken. Det känns otroligt het nu. Det är precis som det här litet bete som typ sjunker sakta. Kan inte bli bättre. Tro verkligen på den där guldfisken. Den känns som mitt hemliga knep för att vinna vid Edvin. Fast min lilla pike har ju börjat leva nu. Det är det du inte tänker på. Tror du att det är mycket guldfisk här de brukar äta? Ja, men de har aldrig sett det innan. De måste testa. Det är exotiskt. En temofisk. Exotiskt. Oh, jag har den! Åh, jävlar vilken spöböj! Nej! Tobbe!
Du krokar den på galantspöket, galantfisken. Ja, det var ju första hugget på den. Ja, den är inte stor. Nej, det var gästhuv för mig. Fram med hoven, Edvin. Nej, fan, vi köpte ingen hov. Ja, det sitter inte bra. Ja! Den är ju inte stor, men jag fick fisk på 100% temosaker. Bara det är ju någonting faktiskt. Vi ser hur mycket iglar den har här. Oj, oj, oj. Det är igelparty där. Jag tror att jag krokar av den här och sen så måste vi ju mäta den. För tänk om det här är enda fisken vi kommer få. Då blir jag besviken, men man vet ju inte. Man vill ju inte förlora vinsten här för att vi inte mätte fisken. Ja, grisljudet gjorde sig inte förtjänt nu. Ska vi se då? Ja. Vad tror du då? Jag tror den är 45. Den är faktiskt 51. Oj! Men jag tror inte det här kommer vara att vinna fisken. Så jag släpper i den och fortsätter med min lilla orangea galantfisk. Jag visste att den här skulle leverera. Bara visste det. Nu känner jag mig het. Fisk! Nej! Det var typ en abborre! Eller någonting. Va? Ja, i och för sig jag kör min gädda. Tror jag abborre hugger på gädda. Ja, kanske. Men alltså ja, där hade jag på den. Det var det närmsta jag varit en fisk. Jag byter tillbaka det här betet. För att här som kör nu är det lite djupare. Och den andra känner som gick lite för grunt. Så jag tror att man ska komma ner lite längre här. Oj! Jävlar! Oh, stor fisk! Stor fisk! Stor fisk! Jäklar vilket hugg! Jäklar! Vilket hugg och vilken spöböj! Det var det sjukaste! Det bara smalt till i ett vevpaus! Ser den har ju slukat alltså! Det var det sjukaste! Den är helt klart större än den första som jag fick. Så det här måste vi bara mäta. Har vi riktigt oflyt så kan det här ändå vara toppfisken. Du får inte fiska så här bra, Tobbe. Vad håller du på med? Du lämnar plats åt mig. Jag har börjat kroka dem nu, Edvin. Med ditt lilla... In my little pony spö. Alltså ditt spö, alltså det var böjt. Alltså där typ, där var det böjt nästan. Det var så illa. Men ja, du fick upp gäddan nästan snart i alla fall. Ja. Jävlar vad den väger. Den är väldigt kompakt alltså. Jättefin fisk. Fin. Den har tagit det som ett munspel här. Som tur var så har jag en tång här. Det är inte den största tången, men det är en tång i alla fall. Och det behövs när det är så himla mycket trekrokar på ett bete. Ja då. Den här wobblen levererar. Inte illa. Dags att mäta, Edvin. Dags att mäta. Det blev inget grisljud på den tyvärr. Jag får hålla här. Ska jag kolla? 28 centimeter. Nej. Vi ska se här. 78. Ja. Det är ändå inte så illa. Nej, det är fin gädda här. Börja ta sig. Så pyromanen. Så släpper vi den här i det kalla vattnet. Där det inte kommer börja brinna. Jag vet inte vad jag snackar om. Det är ju bättre att vara tyst hela tiden. Ja. Men det är de som gör glasögonen. Hej då. Jag har bara en sak att säga. Tjup. Nu är det dags för det snyggaste betet som jag köpte att göra en tre. Nämligen den här lilla öringen. Den här tror jag verkligen på. Jag bara hoppas att den inte sjunker som en sten. Den sjunker supersakta. Den här tror jag stenhårt på. Drar jag den här i vattnet då? Ja men du, det går som ett riktigt bra swimbait. Den såg bra ut, men den var till och med bättre än den såg ut. Och då vet man att det är bra när det är från Temu. Jag tänker testa den här löjan. Men den har ju tre krokar som sitter så väldigt tajt tycker jag. Och de hakar i varandra så här också. Så jag tror att jag tar bort mittenkroken. Nu har jag ju ingen tång då, men alltså jag tar bort den med liksom fingrarna här. Jag tror inte vi behöver den. Hade det här varit ett dyrt jerkbait, då hade det här ju aldrig hänt. Då hade jag ju inte haft det här problemet. Det är bara för att det är Temu liksom som, ja, det är ju ingen som har tänkt när de har gjort det här. Då kan det bli så här. Så nu, men jag fixar det själv här. Jag hoppas det funkar. Så. En ring för mycket där, men det gör nog inget. Ja, den gick upp sönder nu. Jag ser det från den positiva sidan här. Jag har ju en extra krok. Om något skulle gå sönder där så kan jag bara byta en krok. Ser bra ut. Ja då. Den är sjunkande. Fast slow sinken då. Kan funka det här. Nu är du, Tobbe. Du körd. Lite ovant kastviken, va? Ja, men skatbo. Guldrullen ger upp redan från början. Mm.
Fan, alltså, man kan inte ha kontroll, känner jag. Man, jag liksom, spöet har kontroll över mig och det ska vara tvärtom. Men kolla, alltså jag kan ju fan inte kasta. Men alltså den här rullen är ju fan hata skiten. Det kanske var mitt misstag att gå på den här snygga guldiga rullen och flexa och greja. Och Tobbe kör med haspel som verkar, ja, i alla fall rulla liksom in och han får inte trassel när han kastar ut. Ja, fisk! Stor! Va? Eller... Den är inte så liten! Nej, Edvin! Ja! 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 Oh! Ta lina! Hör ni ljudet av linan? Du, det är så liten är ni inte! Nej, nej! Det går bakom båten! Tror du är nytt ledarfisk? Eller? Nej, det var bara astjock. Jäklar! Alltså, det känns inte bra att pressa, liksom. Du ser, spöböjen på spöet är liksom inte rakt. Ska jag hjälpa dig? Ska jag hjälpa kompis? Hjälp en kompis. Du får, nu kommer du göra så släpper. Hit med den då. Men det är inte lätt med det här spöet. Jag har fidertopp. Glöm inte det. Ta den. Ta. Upp. Jävlar, du sitter inte någonting. Nej, jag sitter ingenting. Ja. Yes! Jävla viglar. Ja! Jävla viglar. Ja! Titta, det är lång. Jag vet, titta. Ja! Jag fick, eller ja. Fick loss betet. Du, titta hur mycket iglar det är, Evrin. Åh, jäklar! Fy tusan, vad iglar! Igel, vänd upp, kolla där! Kolla, det är så här klump med iglar! Vad är det här? Här är det ju faktiskt din fisk. Du, jag tror det här kan ta ledningen över dig. Jag tror det. Ja, vi får se. Det är inte omöjligt alltså. Kolla på den här! På Temu och typ bambu 48 delat spö. Ja, det gick att få hyfsade gäddor. Ja, fast jag tror att, alltså Tobbe, nej nu blir jag orolig, det här är typ... Alltså den är typ en centimeter kortare tror jag, än Tobbes. Grisljudet. Ja, det kom grisljud på min. Håller du där, Tobbe? Jag håller. Var 79. Vet du vad den är, Edvin? Nej. Den är... Håller du där? Ja. 78. Nej! Du skämtar med mig. Nej, du skojar. Nej, den är 78. Men var... Vi har ju min också. Är det samma då? Då leder jag inte ens. I så fall. Nej, lika. Ja, men, Tobbe, varför får du såna gäddor för? Varför var inte du längre för? Oh, ja. Ja, det är bara liksom försöka få längre då. Det är det. Usch, jag har massa iglar på mig. Kolla. Jag har liksom igelfingrar alltså. Usch. Nej, ja, vi får släppa in här och ta en till. Känslorna de går sådär nu. Det känns inte bra att ligga lika med Tobbe. Jag har gjort det förut. Och det är, ja, jag får sån här flashbacks nu. Det här går inte, jag måste slå det. Bara haft ett följe på den här som missade betet. Men jag tycker att öringen borde börja leverera nu. Det har jag liksom ändå, det går fint i vattnet och svävar allting. Men nej, nu, öring, nu håller jag på dig. Jävlar! Nej! Ah, nej, för fan vilket tugg! Det är så svårt att kroka med den här spöet. Alltså, bara titta på, liksom, jag kan inte göra något bra mottugg med den här. Och öringen är ju lite större bete också. Så, och lite större krokar än de andra. Så man måste göra ett bra jäkla mottugg. Och det kan jag inte göra med öringen här. Haha, det är bra att han strular med krokningen där. Däremot så har min rulle börjat skunka upp här. Lyssna när jag kastar. Lyssna ljudet. Alltså det är typ som att det är gummi i rullen som har gått sönder nu. Jag känner ibland att den börjar liksom veva lite bakåt också här. Där igen! Oh, nu kallas spö! Stor! Nej! Stor! Nej! Jag ska bara pressa den nu! Skotta! Alltså titta spöet alltså! Där kommer den här. Ja det är Edvin. Den är... Nej, den är ju... Nej! Den kan fan vara längre alltså, den är smal! Ja! Ja då. Ser ni här att kroken har rätats efter första fisken? Och jag kan säga att jag tog inte direkt i när jag fightade in den här fisken med det här spöet. För det går inte eftersom det är sånt spagettispö. Men den här satt så ytligt och så löst så att jag behöver inte ens ha min tång. Så på den här fisken så var det onödigt att göra pengar på den här tången. Men ska vi se Edvin hur lång den är? Det gör vi. Fram med måttbandet. Upp till bevis. Ja, den är 73. Ha, ha, ha.
Ligger du underläge? Ja, vi ligger i samma läge, Edvin, dock. Ja, okej, okay, men just nu på den. Ja, på den är underläge. Men jag släpper i den och sen så fortsätter jag se om jag kan missa några fler. När man fiskar så här i skärgården så tycker jag att gäddorna ofta står ganska packade djuphålor. Och man ska inte stå kvar och nöta för länge. För att när man fiskar så här så fiskar man grunt. Och gäddorna, när man väl har kastat ett par gånger, ja, då har de sett den. Och de gäddorna som vill hugga, de har huggt. Så det är bara bättre att byta ställe till en annan djuphåla. Och sen så fångar de gäddorna som är huggvilliga i nästa. Så nu Edvin tar och byter ställe och ser om vi kan hitta dem på något annat ställe också. Jag kan inte blända dem med guldrullen så det bara blixtrar så här. De tror det är oska typ och åker in i vassen eller någonting. Oh! Jävlar! Jag har... Ja, den är stor! Men... Den är stor! Nej, den är... Nej, stor. Den är lätt över! Kan inte du hjälpa mig att få landa den? Ta den då. Vad är saxen? Nej! Spöt! Går det bra? Nej, nej! Jag vill inte få något i pannan, jag har litat på linan! Nej. Nej! Jag lyssnar inte på den här! Men ta den där, Edvin! Var dina glasögon? Ja, men... Ja! Ja! Jag har den! Det är bra! Nej, Edvin! Förlåt, Pappe! Men den var busig. Men den siktade ganska bra. Nu har jag den. Tack! Nu släpper jag inte den. Jävla, Tobbe! Nej! Den är lång med ju! Ja. Åh! Ja, den får vi mäta. Ja, jag blev ledsen över ett tag här. Men det var bra landat. Tycker du det? Nej, det tycker jag inte. Här får du, Tobbe. Varsågod. Tackar. Har du den? Jag har den. Vad gräs också. Fin ju. Ja. Ja. Tackar. Borta. Shit, alltså den är köttad efter bara någon fisk alltså. Den här tror jag faktiskt kan vara längre än våra 78, Edvin. Fasen! Sanningens ögonblick. Jag ska... Så, nej, såg du det? Nej. Va? Vad ska du dra i den? Töja ut den. Ja. Den blir kortare. Så det blir längre blir den ju då. Den blir kortare. För centimeterna, ja, blir längre. Kolla, han kan inte ens tänka. Jag kunde lurat han också. Ja, ja. Jag håller här uppe, Edvin. Håller du? Är det där? Ja. Är det helt säkert att det är där? Ja, ja. Nej, skämtar du med mig? Vad är den? 79. Va? Den är nästan 80, men 79 är den. Nu sträcker jag. En centimeter. En centimeter. Jag tänker inte förlora på en centimeter. Där satt den. Det är ju inte helt fel att få sån här fisk på Temu. Och det där känns bra att slå, Edvin. Det var en viktig centimeter. Kanske den viktiga centimetern i hela mitt liv någonsin. Här ser man att den här wobblen inte är bra kvalitet. Nu är den mittiska kroken helt utböjd där med. Och även den bakre kroken har böjts ut. Och sen så ser ni också här på sidan, den är helt uppköttad efter jag bara fått två gäddor på den. Och det är liksom inte gäddorna som har bitit sönder den, utan det är verkligen kroken som håller på och slår här. Till och med kroken kan ta bort lacken på betet, då vet man att det inte är ett bra bete. Så nej, det där betet får inte 5 stjärnor av mig, det får typ 1,5 av 5. Vad jag inte förstår nu, det är hur Tobbe kunde ha blivit så duktig nu på så här kort tid. För 2 timmar sedan var ju sämst och nu får han faktiskt fisk. Vad är det här? Det är TT, tur Tobbe. Oh, är det borre? Abborre på det där spöet. Du, alltså det är böjt in till handtaget, så det kunde inte vara abborre. Åh, oh, jävlar! Shit! Det är stor! Skojar du? Hur tur kan en kille ha på 2? Åh jävlar! Ja, det är stor! Jag bara drog in den i båten. Jag tänkte inte, jag så, kände sen att det vägde som fan. Kolla borren! Är det helt... Men det är tur för du vinner inte på den här, men det är sjuk! Det är sjuk borre, ja! Titta vad fin! Den här väger ändå lite alltså. Det är inte den minsta borren jag fått, kan jag säga. På, undrar om det här är största borren som har fångats på ett sånt här spö. Det tror jag nästan. Det var skit. Jag roliga var att jag sa ju typ på direkten att det var en borre. För jag tyckte att det kändes ändå som att lite för mycket abborregung för det skulle vara en gädda. Det här känns som att det är min dag idag. När jag bytte till det här betet. Men alltså alla krokar är helt utböjda. Det är undrat att jag tappar den här borren alltså.
vilken borre. Det är tungt nu. Jag känner mig kass faktiskt. Jag fattar inte vad han gör. Jag trodde att jag skulle vara het med den här. Men det är något konstigt med den här. Jag får ingenting på den. Det måste vara hur den går i vattnet typ eller någonting. Alltså jag vägrar tro att Tobbe typ har blivit bra på att fiska liksom. Eller alltså, i alla fall bättre än mig då. Det, nej, finns inte. Där. Ja, men alltså nu får du för fan ge dig. Det är, alltså det här kan ju fan vara större. Jag grisar på ordentligt här. Jag har hittat liksom honeyhole nummer ett med både grisborrar och grisgäddor. Tobbe, du får inte få såna stora. Den är ju fin. Jag kan ta den själv här, Edvin. Den är tjock också. Jäklar. Jäklar, ja. Du, den här väger lite för att vara... Ja. Fan, det är så lång med. Ja. Ah, gud, vad kul det här är. Men titta vilken igelansamling den har här bak. Varenda gädda vi har fått har ju varit typ helt full med iglar. Så det betyder ju att de inte alls är aktiva just nu. Även man kan tänka sig det i och med att det hugger så bra för mig just nu. Den här, Edvin, det tror jag att det är en åttefisk, så den måste vi... Alltså, sluta ryck från mig nu. Du rycker ju. Hjälper mig att rycka tag i det här snöret då, så ser vi hur lång den är. Snöret ska mätas. Och nej, jag hörde på ljudet nu att det var grisljud. Var kort. Vad är den? 79. Igen? Ja, samma. Det är samma gädda. Ja, jag trodde den skulle vara längre, men då har vi 278 och 279. Vad är oddsen? Men jag släpper i den, för nu känns det som att det är en het huggperiod just nu. Där! Den här gris. Ja, stor jävel. Både? Ja, det här är riktigt jävla stor. Han kan vara en 2 kilos. Det här kan vara en 2 kilos. Va? Ja. Ja, ja. Alltså det här är riktigt jävla stor abborre. Jag skämtar inte nu. Den är riktigt jävla stor alltså. Då var det spöet för kämpa. Oj, oh, shit vad stor alltså. Oh my god. Vilken gris. Ska jag ta den? Ja, om du tappar den nu då slänger jag i dig alltså. Men vänta. Ta den. Aj, jag har den. Ta den. Men den sitter, kroken sitter i min tumme. Det skiter jag i. Vänta Edvin, aj. Oj. Oj. Håller den? Ja, ja. Det gick bort. Jäklar vad stor alltså. Titta skillnad. Skämtar du med mig? Kolla på den här abborren. Kolla på borren, Edvin. Jag blödde till och med. Jag offrade mitt blod för dig. Alltså shit. Skojar du med mig hur stor den här är? Temu, alltså vad är det som händer? Alltså vi måste ha bara prickat drömfiske typ i ett litet hål alltså. Jag slänger i min, Edvin. Jag gör det, i med din. Den här tvekar ju inte jag. Nej, tången går sönder. Nej, Tom, varför köpte du så dålig tång? Kunde du inte lagt mer av din budget på tången? Den gick sönder nu. Nej, din tång är paj. Kom inte att säga att det var mitt fel nu. Men, alltså. Jag fick loss den i alla fall. Alltså, ja, förstår ni hur grisig den här abborren är? Och få på Temu så här alltså. Nu är den lite böjd och sådär. Men alltså jag måste mäta den här bara för min egen skull typ. Det här får ta en minut extra. Men jag kommer ändå slå Tobbe sen, så det gör ingenting. Det är sjukt alltså. Sjukt. Edvin. Ja. Du förtjänar att sätta på den där. Okej, Tobbe. Tack så mycket för den. Den är så mycket som 40 och... 9 centimeter, Edvin. Oh! Ja, nästan 50. Det är, ja, skitsamma. Alltså, det är en så stor abborre. Så det, ja, det här var kul. Jag är glad nu. Jag har inte vunnit någon tävling eller någonting. Men jag är så glad ändå. Vågen är nollad, Edvin. Vågen är nollad. Nu får vi se hur mycket han väger då. Jag håller. Ja, 16,60 blev det nu. 16, alltså ett, över 1,6 kilo. Över, ja, över 1,6 kilo. Det är så glad nu. Den måste åka hem nu här, för jag måste ju slå Tobbe. Nu får den gå hem igen. Bye bye. Nästa gång får du komma när jag behöver dig. Typ en abborrtävling eller någonting. Där längden liksom, ja, längden på abborren spelar roll och så. Utanför. Stor jävel! Va? Ja!
Ja, på riktigt! Den är stor! Ja, antingen är spöet asdass eller så är den stor! Nej, är det? Jo, det är en golddigger. Yes! Det är en gold... Alltså det här är fan... Jag tror den är fin! Va? Ja, ser du inte? Jo! Och spöet pallar typ inte, ser du? Nej, det kommer smälla snart! Är det? Nu kom... Den är stor! Oh! Den är ju fan stor! Skämtar du med mig? Jag pressar för kung och fosterland och det är gris! Nej! Oh, jäklar, den är stor! På behov! Det här är sjukt alltså, det är en fin jäkla gädda! Kom nu! Nej, nej! Ja! Jag har den! Oh. Alltså den här är... Den är grisig! Den är grisig deluxe alltså! Tung med, kolla stjärtbenan, den har typ ingen. Ja, det är bra den kortare. Ja, för den är ännu längre på hälften. Alltså det här är ju, det är sjukt att få det här på guldrulle. Jag fattar typ inte. Grisljudet nu då. Kör vi. Ja, nu är det riktiga grisljudet här. Okej, Tobbe, jag håller noll här så får du kolla. Säg att den är lång nu. Den är lång då. Jag vet. Den är, jäklar Edvin. Den är 91 centimeter. Åh, 90 fisk på Temu. Ja, det här, jag är, nu börjar det likna något här. Ska den här få gå tillbaka? Åh! Oj, han vill sticka direkt. Åh! Yes! Yes! Jag lyckades! Nu har vi kört ända in i kaklet, Edvin, och jag måste väl erkänna att ja, du drog det längsta strået och fick den längsta gäddan. Yes! Jag vann Temu Challenge! Ja, grattis! Bra kämpat! Bra kämpat, Tobbe. Tack för god match. Tack för god gris alltså. Men det är ju så att de här sakerna från Temu, nu börjar de fallera. Du tog sönder min tång här, Edvin. Den höll inte för en abborre tydligen eller så, ja. Det är ju inte bara tången heller som går sönder, utan min rulle. Alltså den börjar göra nya ljud för varje kast jag gör. Alltså nu på slutet lät det som att det var typ lösa bitar inne i rullen så här. Du, Edvin, titta på det här betet då. Typ alla fyra, nej men alla tre krokar är typ uträtade. Och jag skulle inte rekommendera det här spöet till någon. Det var det vassta spöet, helt ärligt, som jag någonsin har fiskat med. Ja, men det var en kul challenge. Det var det. Det är det viktiga. Men den här var ju ändå cool, så jag skulle säga att Temu får 10 av 10 av mig. Men nu tycker jag det är dags att sticka iväg till Jönköping, träffa resten av gänget och visa er något helt nytt. Nu är det dags för mig och Hanna att åka ner till Jönköping och möta upp grabbarna. Och vi ska inte bara ha planeringsmöte inför nästa år, utan vi ska även kolla in klubben där den stora finalen av Fly vs. Kör kommer att hållas. Den kommer att hållas i samband med Sportfiskemässan lördag den 16 mars. Häng med! Nu har jag och Hanna kommit till Jönköping och vi har mött upp Tobias och Edvin och vi har ankommit till Krog och Company. Och här kommer vi ha stora finalen av Fly vs. Jerk i samband med Sportfiskemässan. Och det här stället tar 1600 personer, så jag hoppas verkligen att alla kommer att ses här. Vi ska fylla det här stället med er tillsammans med deltagarna i Fly vs. Jerk och tillsammans ska vi ta reda på vem som vinner årets säsong. För mer information kolla länken i beskrivningen så ses vi här. Det gör vi. Hej! Om ni vill precis som tidigare i videon hälsa till någon, skriv det i kommentarerna. Så kan ni också skriva vilken butik eller sida vi ska köra den här challengen på nästa gång, typ Wish kanske. Glöm inte gilla, prenumerera så ses vi i nästa video. Ha det bra, tja!